Vi står nu här på Smear Agristationen i Helsingfors i Vik. Här görs det mätningar av hur mycket odlingsmarken tar upp och avger växthusgaser. Och med de här forskningsresultaten så ska man få mera kunskap om odlingsmetoder som lagrar mera kol i marken och därmed sen kan förbättra odlingssäkerheten. Kan du också berätta mer om vad är det som händer här? Ja, när den här Smear Agri-mätstationen så den där studerar effekterna av jordbruksmarkanvändningen med sådana kontinuerliga året runt mätningar med hjälp av den här virvelkovariansmätaren som vi har här i bakgrunden. Vad är det som växer på den här åkern och vad är det för jordart? Ja, den här mätstationen så grundades 2021 på hösten och det där på lerjord och sen och då det där växte här då en gammal vall. Och sen i fjol på hösten så avslutades den här vallen med hjälp av plöjning. Och det där nu i våras så har det då såts korn som skyddsgröda. Och sen en det där blandningar av olika vallarter, ungefär 5-7 stycken sådan blandning. Och sen när skyddsgrödan det där tröskas sen på hösten så blir den här vallen här och växa ännu 4 år till. Och sen under de här 4 åren så det där får vi information då på att hur mycket den där vallen binder kol. Och sen när den där vallen avslutas sen efter 4 år så att hur mycket då frigörs kol i den här, när man avslutar då den här vallen. Och dessutom så är det också, blir det intressant att följa med att hur mycket kol som binds nu under de här första åren jämfört sen med de där kommande senare åren. Så vad är det man egentligen mäter här? Den här Smear Agri-mätstationen så mäter då kontinuerligt utsläpp och upptag av olika viktiga växthusgaser och i det här fallet då koldioxid och metan, dikväveoxid och dessutom vatten. Genom att undersöka då utbytet av de här växthusgaserna så får man då reda på att hur mycket kol som den här vallen binder och dessutom sen att hur mycket växtligheten eller marken så frigör dikväveoxid eller sen hur de här betande korna här omkring i vik så påverkar den här metanutsläppen. Att här finns ungefär 60 betande kor här i Viks försöksgård. Kan man med hjälp av de här mätningarna säga någonting om jordbrukets framtid? Genom sån här långsiktig forskning så kan man då få det där reda på till exempel variationer mellan åren. Sen att hur så extrema väderförhållanden påverkar koninlagringen i marken. Att det förutspås ju att sån här extrema väderförhållanden blir allt vanligare i Finland. Har jordbrukare nytta av de här forskningsresultaten? Ja, no, resultat från sån här långvarig forskning så kommer ju att sen hjälpa beslutsfattarna att rikta det där stöd mot mer och klimatvänliga och sen produktiva odlingsmetoder. Och sen om man tänker på de här jordbrukarna så de kan sen utveckla sina odlingsmetoder med tanke på att vilka metoder som sen binder mera kol i marken, vilket sen så är bättre för klimatet och dessutom trygga vår matproduktion.